gick ända upp till här lövren. Ja. Men nu har det rakt tillbaka. Jag hade ju en fin äng där. Men så kom vildsvinen. En hel flock. Och bökade upp alltihopa. Detta är vår kära Harald som fyller 100 år idag. Men vattnet har... Men på grund av coronan så blev det ingen stor fest. Men han har blivit uppvaktad hela dagen idag. Tack vare det fina vädret så har vi kunnat vara ute med honom. Ja. Jo, det måste vara gulsigt på detta. Se om det är sipperblad. Men på bladen. Nej, det är ingen sippa. Nej, det är ingen sippa, det är svalört. Svalört. Ja. Är det svalört? Den har namn därför att svalorna brukar komma vid den tiden. Jaha. Det har blanka blad. Ja. Och det är snödropp. Ja. Men de flesta växterna, gräsen, de är ettåriga. Ja. Växer upp och blommar och tappar sina frö när de blir mogna. Men där finns vissa, till exempel forsvingel och forsvingel och ängsvingel som kan bli 1000 år. Vi växer i tuber. Ja. Och ett fantastiskt rotsystem som växer med sammanlagt när man räknar en halv meter i sekunden. Hela växten kommer upp i 9 mil under en säsong. Ja. Och bassen till exempel den är 6000 år gammal. Man tycker det är otroligt att den kan växa. Att de kan växa så. Ja. Ja. Detta som blänker här, det är svalor. Ja. Oj, vad det är skönt. Ja, detta är som en hjälp av materialet till samlade högar. Ja. Det är inte länge som det har varit torrt. Nej. Det är väl någon vecka eller något sånt bara. Ja. Är det bort redan? Fortfarande? Ja. Ja. Men här var ju hundratal av de här vackra blåa. När var grisarna här, Harald? Va? När var vildsvinen här? De var ju i höstas. Höstas? Ja. Han bökat upp. Och så här djupa hål. Ja. Och det var ute efter sorka. Här är vattensork. Ja. Och vattensork är en
en stor sort som blev jämfört 19 centimeter. Ja. Och det var säkert några läckerheter för Sverige. Ja. Men här har man ju badat från 1 maj tidigare. Men ja. Nu har det växt igen med vass. Jag hade allting rent här. Ja. Men sen när jag inte fick gräsklipparen så kunde man inte hålla i ordning. Nej. Nej, du körde ju ner i ån en gång. Men det kanske blir bättre nu. Ja. Men du ser där vilken kraft det har varit. Ja. Jag hade samlat en höstack. Ja. Och där är påskliljor. Ja. Vad fin den poppeln där. Det är alen. Eller alen, men den är som en poppel i. Den sista alen. Den sista alen. Här var ett 20-tal alar. För 20 år. Men det är fantastiskt, Harald, att det skjuter sådana stubbaskott. Ja. Ja. De har blivit höga björkarna också sen vi flyttade hit. De har blivit höga. Ja. Och nu börjar vi slå ut. Ja. Så höga de har blivit. Bokskogen. Ja. Jag har aldrig sett bokspån uppvuxen på det viset. Jag har sett dem formklippa, men aldrig som häck så. Nej, det var inte meningen. Nej, men det är väldigt vackert att ha bokspån så. Ja. Här är Haralds nya alster på krukor som han har glaserat nu. Och så härligt så att han still going strong. Fantastiska.
Speciellt det här lilla som liknar ett fågelägg i kiset. Ska du ta en bild på de här? Vilka då, Harald? Vilka vill du ha bild på? Snubbla nu inte över. Här har du bilder. Här tar vi lite... Jag filmar nu, Harald. Så att... Va? Jag filmar. Ja. Så nu filmar jag dig, Harald. Och söker få med de här. Vilka? Oxblodfärgen och tekannor. Den där var ju fantastiskt fin den. Oj, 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 vad vacker den är. Ja, lärarkandidaterna, de ville se hur man gör en tekanna. Ja. Och då hade vi 4 timmar tillsammans. Och så fick de se när jag och gjorde i ordning den. Ja. Och så hade jag ett värmeskåp och kunde sätta in den så att den blev torr. Så gjorde jag en mjuk form och hällde i flytande porslin, alltså en massa som jag har gjort i ordning. Och så göt jag de här formen, som du ser. Så ja. Det är samma form. Ja. Fast Eva hade plockat ut saker som hon tyckte om och satt i köket på en hylla. Mm. Men snickaren var en dålig snickare, så att alla baserna trillade ner. Och detta är resultatet av att de trillade ner och slog i huset. Vilken tur att du fick någon kvar. Ja. Är det formarna har alltid? Det är formar som man hjälper lock med. Ja. Gör du formarna själv? Va? Gör du formen också? Jag har allting. Jag köper ju lera. Ja. Porslinslera. Men... Sen är allt andra i pulverform som jag rör ut. Ja. Och det är porslinslera som. Ja, det syns nästan på lystern på. Ja. Sen är det stengodslera. Och här kan man se hur kristallerna bildas. Som du ser här så blir det som solfjädrar i början. Ja, just det. Ja. Och så tar de, detta är själva glasyren. Ja. Men när glasyren svalnar så uppstår det kristaller och de tar materia från varandra och växer upp. Jaha. Blommor på det viset. Det är otroligt vackert. Ja, men jag gör ingenting annat än blanda ihop glasyren. Sen får naturen själv sköta om resten. Och om du ser här så. Ja, titta. Ja. Oj, så tjusigt. Ja. Ja. Vad sa du? Den är du inte färdig med den krukan där uppe?
Skulle du göra den färdig sen? Nej, jag tar ner den och i verkstaden och ja, målar den. Jag håller på med små fåglar nu. Ja. Och, så det är nästa projekt för vår hundhöring. Men de här är jag stolt över. Ja, de är jättefina. Det ska det vara så. Ja. De är jättefina. Jag filmade dem också. De är jättefina. Det är otroligt vackert. Ja, vi fick inte med att Harald visade rhododendronen och berättade att han hade fått en av Birgit och Ivar för många, många år sedan. Här har jag gjort i ordning färg. Så man sen bara spär med vatten och en gnutta tvål. Tvål? Men det är inte så lätt. Här har jag gjort ett ansikte. Och du klarar dig trots din dåliga syn. Jag är lite gladare. Ja. Men sen har jag fåglar som jag ska glasera. Ja, använder du, är det för stor i de glasögonen? Ja, men sen har en svart fläck. Ja. Just, precis i fokus. Där man ska se. Det är svart. Ja. Så jag får... Och därför blev det så här kladdigt och långt, va? Det är modern konst, heter det. Ja, jag säger då. Men... Varför har man två? Varför har du två linor du blandar? Jo, för att minska utspänningen. Aha! Ja, kineserna har någonting som heter aga-aga. Något liknande. Alltså... jag köper färgen i pulver och spär ut den med vatten. Och, men då blir den flytande. Ja. Och när man då målar så kan man inte styra det, utan det blir hur som helst. Därför har jag låtit den torka in. Aha. Alltså, jag har gummi arabicum, ja, som bindemedel. Ja. Det är vanligt klister alltså. Ja. Ja, som det hade Jesus vi fick i vid födelsedagsprocent. Guld, rökelse och myrra. De tror det skulle vara någonting om det. Men sen nu har de torkat in. Så nu är det precis som vanligt med vattenfärger. Ja. Och så tar man bara vanlig vatten. Och så doppar du precis som i vatten. Ja. Jaha. Jag tror du har fåglar som jag har gjort. Och det är någon du har varit på med. De är brända en gång. Ah. Men de... är obrända och är väldigt sköra. Jaha, okej. Okay. Här har jag en ugn. Här råkar jag bryta ett sånt rör. Där den hänger. Och nu har jag bett Inger att Kent skulle skaffa ett rör som man sätter i där. Ja. Och den... För en halvår sedan så fick jag ingen styrsel på det här. Jag kunde inte göra någonting. Men så var Kent här och grejer med så att det blev helt. Automatiken fungerar. Jaha. Och nu går den som ett urverk. Då kan den gå 100 år till med dig. Ja, nu... Och de här, de ska jag
Försök fler mala. Ja. Ja.